Ja, precis. Det hade ju inte varit mycket mer än vad jag vill väga. Jag hade ju inte kunnat gå med. Precis, det var ju det. Men från början, innan det var 60, runt 60 ja. Då. 20 kilo då. Ja, klart. Lite så mycket. Jag menar, vad är det de säger? 12-15 kilo? Ja, precis. Alltså, det är inte så mycket egentligen, men just det där med... Det var som en magisk grej. Som det inte riktigt var. Du passerar 90 då. Ja, precis. Men alla säger att det inte syns. Nej, det är fan bara det. Ja. Det har nog passerat 90. Ja, jo. Ja, precis.